många i branschen har drabbats hårt av coronakrisen, i alla fall i det korta perspektivet, men det finns en bild av att långsiktigt så har efterfrågan bara vuxit. Delar du den bilden? Jag tror det är svårt. Jag tror att det är så, men jag tror att det fanns innan krisen, att efterfrågan på kulkontor fanns innan krisen. Så att det är väl snarare så att flexibilitet som vi jobbar med varje dag, det gör ju att folk kan ändra sig väldigt mycket snabbare. Och det när det första som hände var att folk gick avslutade eller flyttade hem kontoret. Men det andra som hände var att alla som hade ett kontor eller lämnade sitt kontor började förhöra sig om att liksom flytta in. Så att det är två delar av en kris. Det verkar vara en företeelse som lockar många spelare. Från sådana som Helio som har varit med ett tag så börjar allt fler fastighetsbolag ge sig in. Och nu i veckan gav sig Scandic Hotels in. Hur ser du på konkurrensen i sektorn? Jag tror att om många efterfrågar någonting som är servat, som är nyckelfärdigt designat, som har flexibilitet i sig. Det är ju vad alla vill ha. Det är klart att alla kommer behöva anpassa sig efter det. Sen tycker jag Scandic, det är superintressant. Jag som älskar att jobba i hotellobbies, verkligen så här, komma till Scandic, sitta ner, slå upp datorn och ta en kaffe. Jag är lite spänd på hur det ska funka för mig i framtiden. Jag är van att bara glida in i en lobby. Mm. Så att vi får se. Och nu ska de ta betalt på något sätt. Räcker det, om man har en fräck fastighet, räcker det med att inreda ett coolt kontorslandskap och sen slå upp dörren och ta betalt? Många fastighetsbolag har ju inte erfarenhet av den verksamhetsdrivande komponenten i det här. Jag tror det är ganska annorlunda. Jag tror att många kan inreda ett snyggt kontor. Jag tror att det svåraste det är att serva ett snyggt kontor, att göra det flexibelt, inte bara i tid utan även under tiden. Och det tror jag de flesta fastighetsägarna inte har erfarenhet att göra, och det behövs andra kompetenser för att göra det. Så att det är nog, det kommer att ske på något sätt och man kommer att ha olika vägar, men man behöver andra kompetenser än när man tog en kvadratmeter, byggde den, hyrde ut den och sen sågs man 3 år senare. Du har själv en lång erfarenhet från just hotellbranschen. Är det ungefär som att driva ett hotell att driva ett fungerande coworking-utrymme? Jag tror vissa saker är ganska likt. Jag tror att att ta hand om en människa och få en service som man vill ha är likt. Det som är olikt är att man bara har stammisar. Och det är ju, för oss som har jobbat inom service länge, det är få förunnat att bara ha stammisar. För det är ju det roligaste som finns, att ta hand om någon många dagar, varje dag, många timmar. Det är också väldigt svårt. Om du fick blicka framåt för branschen då, ser vi en konsolidering framför oss nu när vi har så många spelare, och hur kommer efterfrågan att se ut på lite längre sikt? Jag tror vi ser en förskjutning av kontorsbranschen. Jag tror kanske coworking, jag har sagt förut, jag tror fortfarande det är lite av en så här flugbeteende. Utan det traditionella kontoret kommer förändras till någonting nytt. Och då sker man en förskjutning av hela branschen och alla aktörer som vill göra folks kontor. Så det kommer vara en mängd nya aktörer, det kommer ske konsolidering, det kommer dyka upp massa nytt. Jag är helt säker på. Vi är bara i början av någonting, förändring av kontorsbranschen. Fastighetsbranschen har levt gott på fina kontorsutrymmen som man hyr ut. Kommer det behovet av att minska nu när sådana som ni erbjuder smartare lösningar? Ja, jag tror nästan alla företag har fått en ögonväckare när det gäller, eller en ögonöppnare när det gäller vad behöver jag på kontoret. Så jag tror vi kommer att se att fastighetsbranschens gamla sanningar av uthyrning kommer att bli väldigt annorlunda i. Kunderna kommer fråga efter någonting annat. Man kommer ha mindre ytor, man kommer vilja dela ytor. Man kommer vilja ha andra typer av servade lösningar för att effektivisera och göra sitt kontor kul.